Och det är fjärde året som Bingsjöstämman arrangeras av föreningen Bingsjöstämman. Från starten 79 var det ju Musik vid Siljan. Men nu är det alltså föreningen Bingsjöstämman som består av Bingsjöby, Dalarnas spelmansförbund och Folkmusikens hus i Rättvik. Något värdigare går det helt enkelt inte att börja stämman, tycker jag. Härmed en applåd för Bingsjöpojkarna! Ja, vi börjar med Bingsjövalsen. Så ska jag låta. Ska du?